morgon och välkommen till Sunne i Värmland. Landskapet som har gett oss storheter som Selma Lagerlöf, Gustaf Fröding, Färjestad, Sven-Ingvars och Monica Zetterlund. Men framförallt barnprogrammet Hike. Nu ska vi över till ägg. Det var verkligen inga fel på frukosten här på Best Western Frykenstrand. Faktum är att hotellet är riktigt bra och prisvärt som ett stopp på vägen upp till fjällen. Varför vi stannade på ett hotell? Ja, de flesta skidorter erbjuder ju idag övernattning söndag till torsdag eller torsdag till söndag. Det är med andra ord svårt att få tag på en enstaka övernattning om man bara vill åka upp och åka en helg. Eller som i vårat fall bara över en dag men inte vill köra hela vägen upp på morgonen. Och då får man leta efter hotell som ligger så pass nära skidanläggningen att det blir en kort körning på morgonen men man ändå får en natts sömn innan. Därför passade det här hotellet just oss med tanke på den väg vi tog den här gången. Ja, då rullar vi här igen och vi är ju då på väg till Branäs som du väl säkert redan har förstått eftersom du har klickat på den här filmen. Branäs är med sina 37 år en av de yngsta skidanläggningarna i hela Sverige. Och det är faktiskt en rätt imponerande anläggning med tanke på att den ligger här i Värmland. Landskapet som gett oss Dabas, Nils Ferlin, Löfbergs Lila, Christer Sjögren och Hanna Hellqvist. Men framförallt barnprogrammet Hike. När Branäs planerades så var ambitionen att skapa ett Åre i Värmland. Låter kanske galet, men man får tänka på att Värmland sträcker sig exceptionellt långt norrut. Alltså ända upp jämsides med Dalarna. Dessutom smiter landskapet in mot vårt kära grannland Norge. Och det vet ju alla hur bergen ser ut där. Så att det finns en hel del berg i Värmland faktiskt. Och Branäs är en rätt imponerande kulle, även om det inte är något fjäll direkt. Så idén om ett Åre i Värmland, ja, den var inte helt idiotisk. Bara lite. En grej som är lite purjo här är att det går bara att köpa liftkortet utomhus. Är det kallt som det är idag så är det lite sugigt för man fryser fan fingrarna och ser den där jävla automaten. Borde vi gå och köpa liftkort inomhus kan man tycka. Ja, då börjar vi bli klara för lite skidåkning. Men först måste vi snacka om gondolliften. Ja, ambitionen när Branäs började byggas 1988 var ju som sagt ett Åre i Värmland. Och för att vara med på den nivån och leka så behövdes förstås ett rejält statement. Och Branäs valde att chocka Skidsverige med något för tiden så ovanligt som en gondollift. Jag är ju född i Karlskoga i östra Värmland och minns fortfarande när jag som 16-årig grabbhalva läste rubrikerna i lokalpressen om att värmländska Branäs hade skaffat en fucking gondollift. Helt sjukt. Och på den tiden fanns ingen annan skidort med en gondollift i hela Skandinavien. Gondolen är fortfarande en urstark del av varumärket Branäs. Men den börjar kännas väldigt gammal och sliten och dessutom är den otroligt vindkänslig. Jag har varit i Branäs 7 gånger i mitt liv.
3 av de gångerna har gondolen stått still på grund av vinden. Och det gör den dessvärre även idag när vi är här och hälsar på. Till Branäs försvar ska sägas att det blåste rätt kraftig vind just idag, men det bör påpekas att den här gondolliften gärna står still även vid rätt måttlig vind. Så ha det med dig när du åker hit, att gondolen mycket väl kan stå still. Med det sagt kan vi återgå till skidåkningen. Ja, gondolen står som vanligt still här. Så att vi måste nu, istället för att ta oss upp här, så måste vi ta oss upp hit. Och sen ner hit. Och ta den här nya 16-liften upp hit. Det verkar ibland som att det räcker med att någon släpper sig i Norra Sysslebäck för att den där inte ska kunna gå. Och det är ju inte bra. Det blir ju lite av ett kuttersmycke för anläggningen och inte så effektiv lösning. Runt millennieskiftet tog Branäsgruppen över ägandet av den här anläggningen och sedan dess har det skett väldigt mycket positiva saker med Branäs. Men den kanske mest positiva grejen är att man för drygt ett par år sedan byggde den här 6-stolsliften som dels gör det möjligt att ta sig från den södra delen av anläggningen till den norra på ett mycket mer effektivt sätt än tidigare. Dessutom så avlastar den gondolen och är ovärderlig i stunder som dessa när gondolen står still. Den räcker inte riktigt hela vägen vid högsäsong om gondolen står still, men idag så löser den faktiskt problemet. Så vart är vi nu i anläggningen mer exakt? Ja, vi har tagit oss från torget där vi tog liften Stora Knappen upp till transportbacken Mattestigen som vi åkte hela vägen ner till Mattestorp Village där vi nu sitter i 6-stolsliften på väg upp mot toppen dit även gondolen går när den inte står still. Och medan vi färdas tänkte jag dela med mig av lite fakta kring Branäs. Anläggningen har 35 liftar, då är 6 av dem åkband så jag vet inte om det riktigt räknas, men så är det i alla fall. 35 nedfarter, bara en oproportionerligt stor andel är gröna skulle jag säga. Men ändå en högsta fallhöjd på helt okej 415 meter. När vi nått toppen så befinner vi oss 567 meter över havet. Vilket innebär att det är en väldigt fin utsikt här uppe. Och tittar man norrut så ser man stora delar av både den norska och den svenska fjällvärlden med bland annat Trysil och Sälen. Vi börjar med att köra igenom området Orren. Första pisten för dagen blir Nordsjöbacken. En riktigt härlig blå smörpist som normalt sett bjuder på väldigt bra möjligheter att träna carving. Men just idag ligger den här backen i en extrem motvind och jag fick sjukt nog kämpa för att komma ner. Ja, som du ser så var det bara att stå på utan att svänga alls om man inte skulle riskera att behöva staka sig fram sista biten. Men lita på mitt ord när jag säger att det här normalt sett är en riktigt skön pist. Då var vi nere vid Västersjöliften som vi ska ta upp
till toppen av Västersjöbacken. Också en riktigt härlig blå pist, om än väldigt kort. Här nerifrån går en modern storlift som tar oss upp till ett sista åk i orren innan vi tar oss vidare ut i anläggningen. Jag är inte 100% säker på saken, men jag tror att den här liften antingen är utbytt eller renoverad på något vis. För flera år sedan, när den här liften såg helt annorlunda ut, så fastnade jag och min fru i liften. Vi hade kommit för en lång weekend och det var en regnig torsdag, men vi tänkte vi har ju ändå betalat för liftkort, så vi gav oss ut och åkte en stund på eftermiddagen och vi var i princip ensamma i hela anläggningen. Vårt sista liftåk skulle bli upp till toppen med den här liften och det var en minst sagt obehaglig åktur eftersom det regnade och blåste kallt samtidigt. När vi befann oss på den högsta punkten, cirka 14 meter ovanför marken, stannar liften. Vi blev sittande där i 30 minuter och när regnet hade börjat frysa till is på min skidjacka, då plockade jag upp telefonen och ringde receptionen nere i dalen och frågade om de visste vad som hände. Vi tänkte att de kanske hade glömt oss, att de inte hade sett att det var folk i liften. Vi fick veta att det var något fel på liften och att hjälp var på väg. Och vi befarade det värsta, att vi skulle bli nedfirade. Men de löste det med ett dieselaggregat som de kopplade in och så gick liften upp i snigelfart. När vi kom fram stod det representanter för Branäs på plats och bad så hemskt mycket om ursäkt för incidenten och sa att vi skulle kompenseras rejält bara vi lämnade våra namn och telefonnummer. Men någon kompensation, det fick vi aldrig. Nåja, det slutade i alla fall bra och de bad om ursäkt och det tycker jag är helt okej. Och jag tror som sagt att den här liften numera är utbytt eller renoverad på något vis. För nu verkar den gå mycket, mycket mer stabilt. Innan det sista åket i orren så måste vi förstås nämna Nintendoland. Jajamän, Branäs har ett samarbete med Nintendo. Ja, eller åtminstone med Nintendos nordiska distributör Bergsala. Hur som helst så är det här en liten äventyrsanläggning med Nintendo-tema. Lite uppfriskande då det skiljer sig från gängse fjällanläggningar med en massa troll och skit. Det här är lite roligare med ett tv-spelstema. Kanske gör jag dig lite besviken när jag säger att jag inte kommer att åka Nintendoland-pisten. Nej, vi väljer istället Ovansjöbacken. Ytterligare en blå backe i orren. Men nu tycker jag vi känner oss klara med orren och det är dags att ta sig över till andra sidan av anläggningen där det finns lite mer kvalificerad åkning. Och tack vare den här ganska unika sluttande skidbron som tillkom 2007 så är det väldigt enkelt att ta sig till den andra delen av anläggningen. Passa även på att njuta av utsikten när du åker över bron för att det är en enastående vacker utsikt över Klarälven och Värmland man får här uppifrån. Landskapet som gett oss storheter som Lars Lerin, Stefan Holm, David Schuttrik, Bengt-Åke Gustafsson, Agneta Andersson. Men framförallt barnprogrammet Hike. Jag ska lära dig att bygga en undervattensbåt.
Vi åker nu alltså från toppen av anläggningen ned till det andra huvudområdet i Branäs som heter Mattestorp. Och här tycker jag personligen att de bästa backarna i hela Branäs finns. Då ska vi ta oss ner för två riktigt sköna backar, Kortsvängen och Stormen. Ja, uppmärksamma tittare har säkert noterat att vi återigen har kommit ner till den här sexstolsliften som heter Toppexpressen. Men vi ska inte ta den upp utan vi ska ta en annan storlift som går ännu längre bort i Mattestorp. Nämligen en fyrstolslift som heter Medvinden. Det här var en ganska schysst park. Jag vet inte om den har varit här förut, men ja, intressant. Den här röda backen nedanför oss här ska vi testa härnäst. Det blir dagens första röda backe. Ska vi se hur det går. Mattesgapet är en av få någorlunda utmanande pister i Branäs, men det är å andra sidan en riktigt bra pist. Framförallt den första branten är riktigt trevlig och där får man trycka på rejält i svängarna. Men backen övergår ganska snart i en blå pist och den är ju inte lika utmanande, men fortfarande jäkligt nice skulle jag säga. Och i slutet av backen, i den del som kallas Mattesdalen, hittar man även den här värmestugan med grillplats. Kan vara ganska populärt här om det är en solig dag under ett påsklov eller så. Så att det gäller att vara ute i god tid om man vill ha en plats på grillgallret. Det är gött när liften blir som en solstol. Vilket det är just nu. Lite kallt men soligt i alla fall.
Här går det en liten lift som vi inte har sett förut. Så vi ska ta den och se vad fasen den tar vägen. Det verkar vara en transportlift till något nytt litet stugområde. Nyckelfärdiga stugor. Korpen. Okej. Ja, om jag vinner på Eurojackpot eller om den här kanalen får 1 miljon prenumeranter, då ska jag köpa den där. Eller vänta lite. Om jag vann på Eurojackpot, skulle jag verkligen köpa ett hus i Branäs? Jag tror fan inte det. Alltså det är inga fel på Branäs så, men om jag ändå skulle köpa ett fritidsboende i en skidanläggning så finns ju bättre skidanläggningar att lägga pengarna på. I alla fall med tanke på att priserna är så pass höga som de är här. Jag tänker att det kanske är vettigt om man bor i närheten, till exempel i Karlstad eller i någon liten håla i Dalarna som ligger förhållandevis nära, eller kanske på andra sidan gränsen i Norge i någon kommun som inte ligger särskilt långt ifrån Branäs. Ja, de har ju råd också. De vadar ju praktiskt taget i olja. Jag kan köpa hus i varje svensk skidort. Ja men, jag kan köpa hus i varje svensk skidort. Ja men, jag har olja så det räcker hela livet. Men om jag ändå måste sätta mig i en bil och åka 5-6 timmar, ja, då lägger jag nog hellre mina miljoner på ett hus i Idre eller Vemdalen till exempel. Ja, det finns säkert poänger med att ha ett hus just här. Och hus, det finns det gott om. Det finns hur mycket hus som helst i Branäs. Någon på nätet skrev att Branäs, ja det är ju som att åka skidor i ett villaområde. Jag fattar vad de menar, speciellt på baksidan av anläggningen. Men det är inte sagt att det behöver vara någonting dåligt. Det är en ganska mysig känsla, om jag får säga vad jag tycker. Och en trevlig följd utav detta är ju dessutom att det finns otroligt många olika boenden att hyra i Branäs. Här finns boenden för alla plånböcker och alla behov. Det är faktiskt helt sanslöst. Branäsgruppen har satsat jättemycket på att utveckla boendedelen i anläggningen. För en 30 år sedan så fanns här 1500 bäddar och jag tror att det idag är över 12 000 bäddar. Du ser ju när jag scrollar här på Branäs sajt hur otroligt många boenden det finns. Branäs är ofta det mest prisvärda alternativet. Så man åker gärna hit för att man får väldigt mycket boende per krona. Spelar ingen roll om du vill ha ett enklare hus, ett lyxigt hus, någonting mitt emellan, en enkel lägenhet, en stor lägenhet, en liten lägenhet, en lyxig lägenhet. Allt finns här. Garanterat. Det är faktiskt djupt imponerande vad man har gjort med den biten. Men skit i hus och boenden och sånt nu, för nu ska vi åka skidor. Den här första delen har ni ju sett redan, så den spolar vi fram lite snabbt. Så kommer vi ner till en riktig liten pärla i anläggningen, nämligen pist 11, en backe som heter Ekorrbacken. Som jag tycker kanske är den bästa lilla biten pist som finns i hela Branäs. Tyvärr är det en väldigt kort liten backe, men den är jäkligt nice. Så missa inte den om du är här. Det har blivit dags för lunch och vi brukar ju normalt sett käka på restaurang Ladan nere vid Soltorget. Alltså det torg som finns på baksidan av anläggningen, om man nu kan kalla det så. Men den här gången tänkte vi att vi skulle ge Toppstugan en chans. Toppstugan är lite annorlunda. Den skiljer sig markant från de andra restaurangerna i anläggningen. Alltså det verkar som att den har överlevt sig själv på något vis. Den är inte alls särskilt cool utan bara ett litet trähus. Och jag vet inte om tanken med det är att man ska bibehålla någon slags
historisk charm eller så, men jag tycker att det är outnyttjad potential. Nåväl, vi ska kolla om käket håller någon vidare kvalle. Vi sitter här. Ja, det är varmt. Skönt, eller? Beställningen görs som alltid i Branäs med en QR-kod. Sen var det bara att sitta och njuta av utsikten och vänta på maten. Det fanns inte så mycket att välja på, men jag tog en hamburgare i alla fall. Den såg ju lite sådär lagom rolig ut. Frugan tog en nachotallrik som såg en aning trevligare ut. Så hur smakade det då? Maten här är ju inte jättegod. Ja, käket inget vidare. Min burgare smakade korv till exempel. Jag fattar tanken med ett prismässigt lite mer överkomligt alternativ. Men måste det vara äckligt? Det här räcker bara till 3 av 10 pistfetton. Ja, utsikten från terrassen är i alla fall jättefin. Jag vill också poängtera att det finns bra käk i Branäs. Både i skilodgen nere vid torget och i restaurangen Ladan vid Soltorget. Så det här betyget gäller inte all mat i Branäs. Och apropå Soltorget så är det precis dit vi är på väg nu. Vi ska åka ner på baksidan och kika lite hur det ser ut där. Ja, men då är vi framme och rakt framför dig har du den där restaurangen som heter Ladan som är riktigt bra. Så välj den istället för toppstugan, det är min rekommendation. Soltorget är väl egentligen lika mycket en central knutpunkt som torget nere i dalen. Man kan säga att Branäs har 2 centrum. Dels vid torget nere vid skilodgen och gondolen. Och sen det här centrumet som heter Soltorget. Och allt man kan tänkas behöva finns här. Det finns boenden, det finns restauranger, det finns livsmedelsaffär, det finns en sportbutik, skiduthyrning, café, rubbet. Fasen om det inte finns mer grejer här uppe vid Soltorget än nere i dalen. Till och med. Det har tillkommit ett helt nytt skidområde i Branäs kallat Nötåsen. Men det består mest av gröna backar så det är ingenting vi kommer ödsla tid på idag. Något jag skulle vilja ödsla tid på däremot är det här hotellet vid Soltorget som heter Mountain Lodge. Det ser jäkligt nice ut och det tror jag det får bli nästa gång jag åker hit. Men ut i backen igen och nu ska vi ta oss an pisterna i den äldre delen av anläggningen. Vi börjar med den enda svarta pisten i hela systemet, Järremobranten. Det är brantare än vad det ser ut att vara på filmen så det blev ett rätt lugnt åk ned för det här stupet.
Gärdemobranten övergår efter en kort stund i Storbacken. En pist som tyvärr lider lite av att den går på skrå stora delar, men som bitvis ändå bjuder på rätt rolig åkning. Vi tar hela Storbacken från toppen en sista gång innan vi avslutar dagens skidåkning. Och här bjuder jag även på ett tight race med en snöskoter ner mot Klarälven och gondolstationen. Det här är Branäs Ski Lodge, som förutom att det är ett hotell också är platsen där det brukar vara afterski. Nu är det här off-season så det var tomt både på scenen och vid borden idag, men annars brukar det vara ett bra drag på Branäs afterski. Ja. Man kör förbi någon gång idag. Kärring. Här ska du stå mitt i vägen. Ja, ja.
Vi ska avsluta med att ta en biltur upp på berget. Vi ska nämligen motbevisa alla som hävdar att det inte finns någon fjällkänsla i Branäs. För här uppe på berget tycker åtminstone jag att det finns en tydlig fjällliknande natur. Titta bara på det här. Medan vi fortsätter vår resa förbi Soltorget och bort mot några av stugområdena ska jag också försöka sammanfatta och betygsätta Branäs. Låt mig på en gång konstatera att det är svårt att sätta ett korrekt betyg på Branäs. Det är en väldigt annorlunda skidanläggning på så många sätt. Vi kan i alla fall konstatera att Branäsgruppen verkar ha förstått vad som är anläggningens styrkor och att de har satsat helhjärtat på de bitarna. Barnfamiljer som letar efter en kombination av kort restid, prisvärda boenden, behagligt enkel åkning och ett bra utbud av restauranger kan praktiskt taget inte hitta ett bättre alternativ någonstans. I hela världen, skulle jag baska med påstå. Den som är en aningen mer avancerad skidåkare hittar några få riktigt kul pister här. Men tröttnar nog efter 1 eller 2 dagar. Samtidigt så är det svårt att hitta en mer prisvärd anläggning så den lockar på något sätt ändå. Det får bli 2 olika betyg. Som en skidanläggning i Skandinavien i största allmänhet ger jag Branäs 7 av 10 pistfetton. Och då är jag faktiskt lite snäll och kanske också en smula lokalpatriotisk. Men som skidort för barnfamiljer blir det däremot 9 av 10 pistfetton. Snudd på 10. Och som värmlänning hejar jag förstås på Branäsgruppen som jag tycker har gjort väldigt mycket bra med det här lilla berget. Och man kan ju alltid drömma lite om ett nytt pistområde med 3-4 långa röda backar ytterligare. Skulle det bli verklighet så tror jag Branäs kan växa till ett riktigt monster. Så det var allt för den här gången. Ha det gött så syns vi i nästa klipp.